Välkommen tillbaka till en ny video. Det är jag, Fika Bossen. Och i dagens video vi ska spela Roblox spel som heter Arsenal. Aldrig riktigt gjort det förut, så det ska bli kul att se. Jag tror det är som får. Okej, nu fattar jag hur man spelar. Man ska, det är som Fortnite som jag trodde. Där är någon. Pju. Ja, det var jag! Det var inte jag då. Pju. Det var jag! Jag gjorde något på det här spelet. Let's go! Ja! Här spelet är kul. Vi ska definitivt spela det här igen. Vi måste hitta blåa gubbar. Okej. Här är som Fortnite. Blå gubbar. Vi hoppar ner. Jag vill hoppa ner. Jag går inte säkert. Blå gubba. Där! Pio. Nej! Alright, den där gubben var det. Jag har inte gjort något stort än. Jag bara dött en gubbe. Okej, jag kommer av. Wow! Här är första gången jag spelar. Jag har fått en gubbe död. Alltså jag är inte tipptopp, men jag är inte dålig heller. Vad hände? Ja, men bara jag bara dör på det här stället. Men det är kul ändå. Vi får se. Var det jag? Nej. Vann vi? Jag kom i 12:e plats. Det är inte illa, va? Jag vet. Jag vann på gång. Okej, jag kan inte skjuta. Hur många personer är i det här spelet? Så det ser ut så lite. All right, vi spelar igen. Det var coolt. Vi spelade Dizzy standard 4 teams. Okej, okay, så verkar vi kommer vara i lag av 2. Vi kommer vara på mappen Dizzy och vi kommer spela standard. Okej. Okay. Deploy. Nu kör vi. Nu. Nu kommer jag spela. Okej. Okay. Så vem är på mitt? Oj, vad händer med mig? Och har jag en sniper? Jag vill inte ha en. Där, hur går man ur det här? Jag är så okunnig. Åh, sådär. Är det här som parkour? Ja, det är det. Jag ramlade. Åh, jag är på första plats. Ja, men kom igen, jag dör ju. Och så, nu dog jag. Jag är på första plats. Yes. Epic. Och jag måste snipera. Pam! Jag så hinner inte med det här. Okej, okay, så det här är en... Här är första gången jag spelat här, folk. Inte, det är inte, jag är inte liksom ett proffs. Men den där personen är. Här är spelet det svårt men roligt på samma gång. Nästa gång kommer jag ta en. Om de kommer, så kommer de aldrig. Jag följer efter det här gänget för de verkar veta vad de gör. Pam, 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 pam. Mina sound effects är dåliga. Åh, oh, wow! Wow, jag liksom flög överallt. Här är som Fortnite. Det här tekniskt sett är Fortnite. Men på Roblox. Jag ska snipera. Ah! Wow! Ska man leta efter pistoler? Jag vill inte ha den här pistolen. Jag vill liksom så inte ha den här. Pang, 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 pang! Yes! Jag gjorde något! Let's go! Yo! Yo! Pang, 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 pang! Nah. Jag dödade en. Det var inte så illa. Det var inte så dåligt. Det var inte så dåligt. All right, kom igen. Pang, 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 pang! Åh, jag missade. Pang, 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 pang! Mina sound effects. Oj, oj, oj. Alltså, mina sound effects är dåliga, men det gör inget. Men vi ska pröva. Göra det här. Pang, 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 pang. Yay! Let's go! Det var jag. Definitivt inte någon annan gubbe. Pang, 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 pang. Yeah! Pang, pang, yeah! Yeah! Det här spelet är bra. Arsenal. Här spelet ska ni spela om ni gillar Roblox och om ni gillar att spela som Fortnite. Pang, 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 pang. Det gör inget.
Det här spelet är så bra. Det här spelet är så bra. Döder jag? Nej, det var inte jag. Yeah! Vi fick en assist. Det var ju inte illa. Åh, den här pistolen är så bra, hörni. Pow! Vad händer med mig? Jag vet inte vad som händer med mig, men det gör inget. Vi spelar vidare. Okej, vi ska inte. Var det blå? Om ni vill jag ska spela det här, likea videon. Nu vill jag ska spela mera. Pang! Oh! Oh! Den här grejen är så bra! Happy. Oh, vad är det här? Ja, men varför har jag en liten? Är den bra då? Nej, jo, jag är bra på det. Pang, pang, pang. Tog jag någon annan? Nej, jag tog inte. Det här spelet är kul! Arsenal heter det. Wow, jag har liksom en stor himla machine gun. Okej, okay. Vilken nivå är jag på? Vet inte. Jag har ingen aning, men vi ska spela. Kom igen, blå. Okej, vi vann. Yeah! Jag vet inte om vi vann, men... Vilken plats kom jag? Jag kom i 11:e plats. Det är ju inte illa, tror jag. Jag vet inte vad som är bra eller inte. Det är andra matchen jag spelar på. Så jag tror vi tar en till. För det här är så kul. Vi tar beach. Standard. Två lag. Okej, så här kan vi komma vara på beach. Två lag. Allting jag gillar. Bra. Det är bra. Okej, deploy. Nu kör vi. Har alla röstat den? Yeah, nu. Deploy. Pang. Nu kör vi här. Jag vet hur man spelar nu. Oh! Här är coolt. Liksom. Bam, bam, bam. Yeah! I mina videos på det här spelet, det är en rollercoaster, en berg- och dalbana av events. Jag dödar en så dör någon. Yo! Jag fick en critical. Ah! Jag har fått liksom två gubbar. Jag tror det är först den att få alla nivåer på pistolerna vinner. Var är de? Yes! Oh yeah! Jag har en trollkarl. Yeah! Det var ju typiskt, men det gör inget. Vi är bra på det här. Och vi gillar det här. Det här spelet är kul. Det är bra. Här kommer vara min sista match. Bang, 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 bang. Vad är det här? Här är ju så sjukt. Vilken sjuk pistol, eller vad det här är nu. Blottingar. Här spelade så bra. Ja. Det här spelet är kul. Wow. Nej. Fick jag någon? Nej. Jag fick ingen. Okej, då fortsätter vi. Nu går till min mission. Ja. oj, det var då. Ta den här. Jag har kastkniv nu, det är ju coolt. Här är så coolt. Här är ju en batterang. Ja, de har samma sak som jag. Okej, sådär. Det kommer ta mig lång tid att få en död på det här, en kill på det här. Men det gör inget, vi försöker. Jag så skulle ha fått någon där. Och så dör någon där. Men jag tog ju någon! Kom igen, jag tog den där snubben. Ni har bara den här lilla dorkiga batterangen. Det var jag! Var det inte? Ja,
Ja! Yes! Äntligen! Vi har en bättre pistol! Okej, det här är liksom världens bästa. Oj. Jag har liksom världens bästa för att spela så vi provar. BOOM! Det här spelet är så himla kul. Det här pistolen kan jag inte... Okej. Den här gubben vann igen, men det gör inget. Det här spelet var så kul. Så, ja. Tack för all kärlek också. Tack för att ni tittade. Glöm inte prenumerera, likea och tryck på ringklackan så att ni får notifikationer, för det är väldigt viktigt. Och ja, vi ses när vi ses. Hej då!